För ganska länge sedan var detta en invecklad process som gjorde att många avstod och lämnade den fyrbenta familjemedlemmen hemma i Sverige hos vänner eller familj. Numera är reglerna enkla och alla som vill ta med sig sitt husdjur kan lätt göra det utan problem både till och från Spanien. Hundar i Spanien måste vara vaccinerade mot rabies. Däremot är det inte obligatoriskt för katter. Vaccineringen måste förnyas varje år. Efter grundvaccinen måste du vänta 21 dagar innan du reser med djuret. Hundar och katter som reser mellan Sverige och Spanien ska vara identitetsmärkta med mikrochip. De måste också ha ett speciellt hundpass som du skaffar hos din veterinär. Så gör som jag gjorde. Ta med dig dina kelgrisar och låt dem också njuta av livet i Spanien.